straffet. Guds straff för det vi har gjort. Varför tycker pappa inte om mig? Bara Felicia, Felicia. Hon hade allt. Alltså. Det känns som det är mitt fel. Hon kanske känner sig pressad. Det är svårt att förstå sig på Felicia. Ena dagen var det upp och andra dagen var det ner. Sjätte dagen. Seriestart 2 oktober i 2:an.